32 eller 21, säger den. Anna och Maria gick tillsammans på spinning, som ni ser här nu. Spinning, priset då. I april, Maria köper ett månadskort. Så Maria betalade 300 kronor. Anna köpte ett 5 kort och betalade därefter en gångspris. Så har vi 5 kort då. Anna. 5 kort, det är 75. 175 kronor. Och därmed, ja, en gångspris. 40 multiplicerar med någonting då. Under månaden hann de gå på spinning 8 gånger. Så det här är 5. Det måste vara den här är 3. Vem av dem betalade minst och hur mycket mindre betalade hon? Så ska vi titta. Så Anna blir 175 och därmed 120. Så blir det 195. 295, förlåt. 295. Vad är frågan? Ja, det är Anna som betalade och det är 5 kronor emellan. 5 kronor. Maria betalade 5 kronor mer. Så. Eller betalade minst, inte mer. Så det måste vara Anna betalade 5 kronor mindre. Så